Vi ska fortsätta med att titta på hjälpmedelsfunktionerna som finns inbyggda i läsplattor. Då går man till inställningar, hjälpmedel och efter voiceover så har man någonting som heter Zooma och det är en form av förstoringsprogram motsvarande vad man också kan ha på en dator. Vi försäkrar oss om att vi har med den på hjälpmedelsgenvägen genom att titta här om Zooma är förbockad. Och det var den ju. Då vet vi att vi kan använda oss av hjälpmedelsgenvägen genom att trycka 3 gånger på hemknappen. Vi kontrollerar att den är förbockad där, eller annars så gör man det om man har tänkt att använda sig av förstoringen. Då tar vi avbryt. Genom att knacka 3 gånger med 3 fingrar så startar man förstoringen. Och som ni ser här så blev det då direkt mycket, mycket större. Jag kan också justera storleken på förstoringen genom att knacka med 3 fingrar 2 gånger, men andra gången håller jag kvar fingrarna på skärmen och drar ihop dem eller spretar med fingrarna. Jag justerar den förstoring jag vill ha. Jag kan också stänga av förstoringen men ändå behålla den här förstoringsgraden så att jag kan ställa in min personliga förstoringsgrad och få tillbaka den. Stänger av förstoringen gör man på samma sätt som man sätter på den, alltså knackar 2 gånger med 3 fingrar. Och då är det ju normal storlek på apparna. Vill jag starta förstoringen så knackar jag 2 gånger med 3 fingrar. Och vill jag justera knackar jag 2 gånger, men andra gången håller jag ner. Att förflytta sig med förstoringen på gör man ju med att dra 3 fingrar. Upp och ner och höger och vänster. En annan funktion är ju om man är känslig för ljus och för färger så kan man välja att invertera färger. Och vi kan nå detta via hjälpmedelsgenvägen också. 3 klick på hemknappen. Tyvärr blir det ingen skillnad på skärmen här med den inspelningstekniken vi använder. Men ett litet tips är att ni använder er av den och sedan går in under inställningar där det normalt sett är en vit bakgrund så ser ni skillnaden. Och som sagt, stänger av den snabbast gör man genom trippelklicka hem och bocka ur. Vi går vidare med att titta på hjälpmedelsfunktionerna under hjälpmedel. Så efter invertera färger så har vi 2 jättebra hjälpfunktioner för den som enbart behöver viss talhjälp. Och det är så att här kan man styra själv lite vad som ska läsas upp och vad man inte vill läsas upp. Till skillnad från VoiceOver som ni nu har provat så den läser ju oerhört mycket. Men här styr man själv genom att läsa upp det man har markerat. Eller så kan man då få den här autotext, alltså förslagen på det man håller på och skriver. Det är just det ordet uppläst. Om
Vi går till anteckningar här. Väljer jag att skriva några ord här. Trycker jag mellanslag där. Får det ordet, men det var kanske något jag ville ha något tillagt där. Om det var hjälpmedel jag ville ha så trycker jag bara mellanslag där. På så sätt så får jag ju skrivhjälp samtidigt som jag får det uppläst för mig, ordet. Om vi istället går till internet här. Så kommer vi till Legimus-katalogen. Kommer då skulle vilja markera här. Då får jag upp valet tala, förutsatt att jag har markerat det under inställningar, tala markering. Kan jag välja talare. Appen Legimus använder du för att ladda ner och läsa talböcker. Du måste ha ett konto för nedladdning för att kunna logga in. Kontot får du på ditt bibliotek. Appen finns för iOS och Android. När du loggar in ska du använda den e-postadress som är till ditt konto. Hämta appen. Appen finns att hämta i App Store eller Google Play. Den är gratis att ladda ner. Mer information och filmer. De här två funktionerna är ju väldigt bra för personer med läs- och skrivsvårigheter, exempelvis dyslektiker. Just det här att få till själva markeringen kan vara lite knepigt, men om det funkar som det ska så ska det vara att man trycker fingret på ett ord eller håller ner fingret på ett ord och får då fram den här markeringsrutan och man kan dra i de här små plupparna. Och sen välja tala på det man har markerat. Fungerar i de flesta appar där förutsatt att man kan markera texten. Om vi tar och går tillbaka till inställningar och hjälpmedel här och går in just under tala markering, så finns det ett val här med röster. Och här ser vi en lång lista på röster man kan välja utan att behöva köpa till någon extra röst eller språk. Vi tar och backar. Och här under hjälpmedelsfunktionerna följer en grupp där man då kan öka tillgängligheten och ändra lite på gränssnittet i en platta eller telefon. Det är ju så att ifrån tidigare operativsystem ifrån 6 till 7 är det många som upplever att det har blivit ett försämrat gränssnitt just med synbarheten och kontrasten. Och det som är nytt här i den här är ju också då att man har möjlighet att öka textstorleken och göra fetstil. Som ni såg när jag använde mig av anteckningar och skrev där, så var det ju större textstorlek och orden kom fram i fetstil. Det kan man välja där. Det fungerar ju i appar som när man skriver mail och anteckningar bland annat. Det finns också möjlighet att ändra utseendet på knapparna. Det vill säga att de inte är lika
genomskinliga och man ökar kontrasten på så sätt. Och i övrigt att öka kontrasten finns också. Man kan också justera hur vilken rörelsehastighet man ska ha på skärmen. Och det kan ju vara just det här om man använder voiceover eller förstoringen, så kan det vara lite personligt vilken hastighet man vill göra de här gesterna. Nästa grupp är då för hörselskadade. Och där kan man då ansluta olika varianter av hörapparater. Och det finns möjlighet att använda hörapparater som används via Bluetooth. Och det kan ju vara praktiskt istället för att slippa sladdar. Det finns också en funktion där det är gjort, en video är gjord med undertexter och textning. Så kan man ställa in detta, att man får det presenterat. Och sen så kan man justera hur ljudet ska återges. Om den ska återges på både höger eller vänster eller bara enbart monoljud.